Välkomna till en kort rundtur på Bergdala glastekniska museum. Vi är ett industrihistoriskt museum och vi är de enda i hela glasriket och faktiskt i hela landet som koncentrerar oss på den industriella utvecklingen som gjorde att glasriket blev en så stor arbetsgivare som det faktiskt blev. Vad vi visar i museet är de maskinerna och den tekniken som kom på 1800-talet och som gjorde att glastillverkningen förändrades och blev till en manuell industri. När den var som störst i glasriket så sysselsatte glasbruken närmare 5000 personer. Idag är det väldigt mycket mindre. Välkomna till det glastekniska museet precis bakom glasbruket i Bergdala.